alla barn. Innan vår film börjar ska vi titta på några andra filmer från Trefa Video. I ett kloster på en kulle vid havet hittade jag av en händelse en loggbok som tillhört en viss kapten Ortega. Det var den 3 februari 1634 som kapten Ortega ankrade med sitt fartyg innanför barriärrevet. Den natten blev de anfallna av pirater och det brinnande skeppet sjönk i lagunen. 10 dagar senare hittades kaptenen. Det enda han hade med sig var loggboken. Han beskrev en undervattensvärld av pyttesmå varelser, knappt en tvärhand höga. Ingen trodde honom förstås. Men vet ni, det finns någonting i kapten Ortegas historia som gör att jag tror att den är sann. Ta din snorkel med och dyk i ett djupt blå hav. Så ska du få vara med om någonting underbart. Maskens hemlighet. Följ med Mac Tracker, hans son Scott och deras proffsiga gäng brottsbekämpare i en serie hisnande äventyr med framtidens fantastiska bilar, flygplan, robotar och andra elektroniska hjälpmedel. Robotar, ja. Scotts kompis i ett kapitel för sig. När ingen annan klarar skivan så hjälper T-Bob gärna till. Kompisarna. I den lilla idylliska staden Gröndalen bor ett gäng skojiga djur som håller ihop i vått och torrt. Och nog kan det behövas. För den där dumma krokig krokodil och hans kumpan Lelle försöker alltid spela Monty, Bingo, Zipper och Wilma och alla de andra en massa fula spratt. Jämt dyker upp någon skum typ eller något roligt äventyr som gör att kompisarna alltid har fullt upp att göra. Get up with the get along gang. Come on, their adventures don't end. Get up with the get along gang. Get up with the get along gang. Their clubhouse comes on its way. Get up with the get along gang. Get up. Jag vill bli en snäll björn, en riktigt snäll och hygglig liten gullbjörn. En liten god och mysig hjälper till björn, som alltid ställer upp för dig. Jag vill bara bli en snäll björn som du. I ett förtrollat land. Ja, det ligger ungefär där regnbågen börjar. Och därför kallas det för regnbågslandet. Där bor några väldigt söta och rara små kramnallar. Och vet du vad? De sitter där uppe och tittar på oss här nere på jorden. Och när de ser någon liten pojke eller flicka som är ledsen och behöver hjälp. Ja, det är då de kommer. Så blir vi två som hjälper dig. Åh hej! Jag vill inte bli varken kock eller brandsoldat. Och spela trombon är för mig bara surrogat. Jag vill bara bli en snäll björn som du. Jag vill bara bli en snäll björn.